Hey, Gabby. Yeah. Hey. And hey, Gabby. Let's get into sober now. Let's get into sober now. Huh? Huh? Let's get into sober now. Yeah. Ska vi sova nu? Är du trött? Ja. Är du trött? Mår du bra idag? Vad mår du idag då? Ska vi byta blöja? Eller? Ska vi byta blöja? Ja. Ska vi byta din blöja? Ja. Ska vi byta din blöja? Ja. Ja, ska vi byta din blöja, gubben? Eller ska vi väcka pappa? Ska vi väcka pappa? Jo. Ska vi väcka pappa? Jo. Ska vi gå och väcka pappa? Eller ska vi sova istället? Ska vi sova istället? Hej. Hej.